jo, i våra gäng. Var finns grabbarna som kan hopp? Du räddad av lossa sand. Benny Godman, Söverman, jo, i våra gäng. Ta nu bussen in från Slussen till kvarteret där du ser ett gäng med takter. Dessa platser gillar säkert ni som vi. Inför Stockholms 700-årsjubileum 1953 så ombads flera Stockholmsskildrare att tolka syner och stämningar under ett dygn i staden. Per Anders Fogelström tolkar kvällsstämningen på Söder. Skymning smyger in mellan vårgrön gälla träd som lutar sig ut över bergskanterna. Skärgården återvänder till stenstaden och man kan gå på Katrinavägen som på en bergstig, känna kvällsvindens rena svalka och höra hur bullret djupt nedanför har förvandlats till ljudet av dyningar. I grytorna mellan bergen har nöjeskvällen dansat in och sprutat ut sitt neonljus på fasaderna. Köerna har svält och avtagit utanför biografernas biljettluckor. Grammofonmusiken ringlar ut från de många små fiken och korvgubbarna lyfter på locken så att ångor och os stiger i ulliga moln som laverar en mjuk ton kring ståndens glittrande lyktor. Människoströmmarnas svarta silhuetter glider förbi skyltfönstrens skarpgula rektanglar. De mörka bostadshusen står och väntar på alla de små vita kropparna som ska sova innanför deras skyddande skal. Folktomma sovgator ser ut som uttorkade kanjons mellan husens stupande stränder. Biografernas bakportar slås upp, svarta strömmar väller ut. Ovant trevande sig tillbaka till vardagen igen flyter in bland kvällens övriga planörer. Ännu dröjer lite av kvällens fröjde kvar som ljusglimtar i människornas ögon. Minnen av spännande filmmoment, av den stora kärleken, av Guds röst eller det goda vinet. Flickornas fnitterflock börjar tunnas ut i hörnet vid Björns. Medborgarplatsen gapar med sin svarttysta oändlighet. I de små prången så gränderna stunkel hukade förflutna och minnena rasslar svagt som kvarglömda höstlöv i Pelabackens fåtaliga träd. När biograferna släcker sina ljus glimmar ännu karamellslotten på Djurgårdssidan som granna krokaner över varvens och lagerskjulens sophögar. Svarta lyftkranar står med tunga, tomma händer och väntar på morgondagens kraftprov, medan ett gäng glada södergrabbar tumlar mellan kajernas upplag. En av dem sparkar på alla pressändningar och hojtar för varje spark. Upp med det farsan, snuten kommer. Och hans kumpaner skrattar lika högljutt varje gång skämtet upprepas. Så famlade sig fram genom tunneln under Fåfängan och ut vid Hammarbyhamnen, där Lymmafabrikens lysande sagopalats glittrar mot deras trötta ögon och får dem att plötsligt bli tysta. Uppe vid Fjällgatan står ett par och lutar sig mot en av stolparna i det kraftiga räcket. Han håller armen hårt om henne och hon stöter med sin frusna fot mot stenen medan stadens ljus pyr ut långt där nere under dem. I portarnas dunkel kramar en hand en annan. Mun möter mun, kropp möter kropp. En ständig oro för dörrar som öppnas och steg som ljuder i trapporna. Det är portarnas hektiska husvilla kärlek, ogillande ögon som kallt glänser till i lampskenet när trappljuset tänds, onyktra gubbar som mumlar fula ord om det som skulle vara vackert, halvvuxna pojkar som spanar genom gårdsfönstrens tittgluggar. Den första kyssen, eller den sista, medan den ena hyresgästens radio spelar Du gamla, du fria och den andres vattentoalett högljutt spolar. Så går det inte att pressa mer sötma ur portarnas kärlek. Flickorna försvinner upp för trappornas spiraler. Pojkarna går ut på gatorna igen och ser efter hur mycket klockan är. Gäspar och tänker på morgondagen som redan hunnit krypa allt för nära. Spårvagnen gnisslar runt hörn och stannar vid hållplatsen. Den gula lampan lyser och berättar att avgiften är dubbel. Vagnen far genom en stad insvept i vårkvällens blå cellofan. Svaga ljusreflexer skimrar matt som bitblå pärlor i vattenspegeln. De små utskjutande lyktorna från kåkarna på Fjällgatans södra sida lyser som vita blommor i mörkret. Högt uppe på kullen utanför Hantverksinstitutet står krakan naken, badande i förnattens svala hav som i lätta vågor flyter in över staden.
Det var författaren Per Anders Fogelström som tolkade kvällsstämningen på Södermalm i Stockholm. Det var så att 1953 i samband med 700-årsjubileet av huvudstaden så fick en rad Stockholmsskildrare uppgift att tolka syner och stämningar. Valle, Birre, Kalle, dom i tian, Sven som är på 59, Greta, Ulla, Marianne och Anna Klara.